Jag hade skrivit 10 böcker om A-gruppen och sen så... Det var meningen att jag skulle skriva 10 böcker och Arne Dahl skulle sen bara dö och försvinna. Det skulle vara en 10-årig period av mitt liv. Men när jag skrev den 10:e boken i serien Himmelsöga så greps jag av en ganska akut separationsångest och kände att dels kan jag inte skiljas riktigt från de här poliserna och dels kan jag inte riktigt skiljas från den här genren, krimi-genren, som jag har blivit väldigt, väldigt förtjust i. Den är fantastisk, man kan göra nästan vad som helst i krimiform, vilket är härligt. Och då tänkte jag att nej, men okej, nu måste jag göra någonting som inte riktigt liknar de tidigare böckerna. Det måste bli en ny start, någonting nytt. Kriminaliteten har ju förändrats ganska drastiskt under de här åren som jag har skrivit om A-gruppen. Den har gått från att vara en nationell angelägenhet till att bli en internationell angelägenhet. Och i och med att A-gruppen hela tiden har jobbat med internationell brottslighet så var det ganska logiskt att ta nästa steg och skicka ut dem i Europa. Och då pågick en diskussion samtidigt om ska vi ha ett slags europeiskt FBI som kan hantera internationell brottslighet, europeisk brottslighet. Då passar det så otroligt bra att kunna använda de här vissa av karaktärerna, de som fortfarande var tillräckligt unga och inte hade gått i pension eller blivit författare eller fått cancer eller någonting. Utan de andra som fortfarande var relativt fräscha som Paul Hjelm och Kerstin Holm och Arthur Söderstedt. De fick fortsätta. Och det de fick fortsätta med var finanskrisen. Den stora finanskrisen 2008-2009. För det råkade sammanfalla med min idé om att starta en ny serie. Och då tänkte jag, vad fasen. Det här är en så komplex och komplicerad fråga, hela finanskrisen. Det är dags att försöka fatta vad det här handlar om egentligen. Förband sig en massa olika typer av förbrytelser och kriminalitet med just krisen och hur banker och storföretag började agera precis som brottslingar och maffian i sin tur blev lagligare och lagligare. Och någonting hände i gråzonen mellan brottslighet och laglighet som var väldigt spännande. Kriminaliteten tyckte sprida sig på något sätt och det blev ett slags märkligt nätverk av olika typer av förbrytelser som är viskligt. Så det föll sig så naturligt att det skulle bli en ganska komplex många olika trådar som bands ihop. Men så skulle jag då skriva nästa bok i serien och då kände jag att jag kan inte skriva riktigt samma typ av bok. Det får inte bli riktigt lika komplicerat. Nu har jag liksom täckt finanskrisen. Samtidigt som vi ändå ska prata om samtida brottslighet och den mest aktuella av alla typer av förbrytelser. Så att då hamnar jag på ett annat spår som har att göra med DNA och genteknik och icke bestraffade förbrytelser i förflutna. Och utan att säga för mycket nu så kommer nästa bok som heter Helhavet stormar på svenska, vilket borde bli för Stoledans på danska, eller Stoleleg. Vi får se om den får den titeln, men det handlar mer om en klassisk mördarjakt, fast det visar sig att den är ganska komplicerad ändå också. Men man kan nog säga att jag känner just nu att det troligen är min mest spännande bok överhuvudtaget. Inte den mest komplexa, men den mest spännande.